Hallå igen! Cross-site scripting tänkte jag vi skulle prata om nu. Cross-site scripting är ytterligare en sån här grej som har med webben att göra. Det är en sårbarhet som har med webben att göra. Så jag tycker att det är dags att kolla upp vad cross-site scripting är för något. Cross-site scripting, om vi börjar där, är en typ av säkerhetshot så att säga. Där vi tar information ifrån ett sammanhang och liksom infogar informationen i ett annat sammanhang. Vi förflyttar informationen från ett bra ställe till ett dåligt ställe så att säga. Vi använder ofta en tredje part i det här cross-site scripting. Det är därför det heter cross. Och den här tredje parten är på något sätt någon pålitlig källa. Och den här betrodda platsen använder vi för att lagra och transportera den här skadliga koden som vi vill i slutändan ge till någon användare, till offret helt enkelt. Det som är målet med cross-site scripting är helt enkelt att på något sätt lura någon att ta emot elakartad, till exempel JavaScript eller Flash eller vad det nu kan vara för någonting som är målet med det här. Ska nämnas att anledningen till att SQL injections funkar är samma sak som anledningen till att cross-site scripting funkar. Man har inte tvättat inputen som kommer ifrån en användare. Det finns massa sätt att tvätta input på och använd dem allihopa. Helst med prepare statements så du verkligen vet att det här går till på rätt sätt så att säga. Cross-site scripting är farliga grejer. Med hjälp av cross-site scripting kan du stjäla kakor, alltså cookie-filer. Cookie-filer innehåller ju normalt sett login-biljetter till sajter du ofta besöker och så vidare. Cross-site scripting kan göra att den helt enkelt tar de här kakorna som du har lagrade. Den kan stjäla sessionsinformation du har. Du kan få obehörig information på din Instagram och så vidare och så vidare. Cross-site scripting är farligt för att du kan göra så mycket elakt med hjälp av cross-site scripting. Det finns en del olika varianter av cross-site scripting. Jag tänkte vi skulle ta och gå igenom de här olika varianterna. Det finns så kallad reflected cross-site scripting. Den länkar till någon annan sajt eller den innehåller en länk i ett mejl eller något liknande. Vi har persistent eller stored cross-site scripting. Det är den typen som lagras till exempel i ett forum eller någonting sånt där. Och sen så har du den lokala varianten av cross-site scripting. Normalt sett någon grej som skickas med i en pdf eller någonting liknande. Så reflected, lagrad eller lokal är de tre varianterna av cross-site scripting som vi stöter på. Jag tänkte vi tar och kikar på de där tre varianterna. Först upp är stored eller persistent versionen av cross-site scripting. I persistent-fallet så använder vi en server och den här servern använder vi som lagringsplats, store, alltså platsen där vi lagrar det här otrevliga. Steg nummer ett har vi en elak användare som har bakat ihop ett fulskript som innehåller en bild som ligger egentligen som en ASP-fil som hämtar cookie. Och den där bilden, eller rättare sagt det där skriptet, är det som attackeraren avser att köra. Attackeraren laddar upp det här till det här snälla forumet där vi brukar vara. Besökaren, alltså vi, icke ont anande besökaren på det här forumet, tar helt enkelt och surfar till det vanliga forumet. Och får alla nya inlägg, inklusive elaka skriptet nedladdade på sin dator. Och där har vi landat i game over. Så på det sättet funkar stored
XSS. Vi hoppar vidare till nästa. Reflected XSS eller Reflected Cross-Site Scripting. Det funkar på det sättet att vi har inte någon persistent koppling här. Vi lagrar det ingenstans. Vi skickar helt enkelt ett mail med någon skripttagg i till någon mottagare. Det här mailet med skripttaggen kanske säger att gå till My Bank och överför massa pengar till mig exempelvis. Kanske skicka det ett mail eller något liknande. Det här mailet skickas vidare till offret och offret kan helt sonika klicka på länken och det här skriptet exekveras. Så där har vi ett exempel på en reflected CSS. Det är en cross-site scripting-attack där vi helt sonika bara skickar någonting till en mottagare som tar hand om det här och utför de här elakartade instruktionerna som finns där i. Börjar det kännas viktigt att ha ett antivirusprogram på datorn förresten? Ja, hoppas det. Tredje varianten av cross-site scripting skulle vara den lokala varianten. Där du helt enkelt tar och initierar ett skript. Vi har ingen server eller någonting inblandat. Det kan vara ett mail med en länk exempelvis till någonting elakartat. Och när vi tittar på den här länken så exekveras helt sonika cross-site scripting som vi hade injicerat som elakartade människor i det här. Så det är de tre varianterna av cross-site scripting vi har. Och alla tre beror på att vi inte tvättar input. Kan inte säga det nog många gånger. Tvätta input, det är hyperviktigt. Sådär, cross-site scripting, farliga grejer. Men vad finns det för skydd mot cross-site scripting? Det finns en hel del olika saker vi kan göra såklart för att bli av med problemet med cross-site scripting. Som tillverkare av webbsidor, om du någon gång skriver ett formulär eller på något sätt har indata från en user, klicka för att titta på nästa sida, all form av input från en användare måste skyddas. All form av input från en användare kan nämligen nyttjas av elaka människor. På klienten så kan man om man vill inaktivera JavaScript. Det tar effektivt bort den absoluta majoriteten av cross-site scripting-problem. Ofta vill du väl i och för sig ha JavaScript aktiverat eftersom det finns många nyttiga saker som man kan göra med JavaScript också. Antivirusprogram får väl bli nummer ett på listan över saker som är bra att ha på en sin klient för att skydda sig mot olika varianter av cross-site scripting. Att se till att hålla antivirusprogram, operativsystem och så vidare uppdaterade som alltid är viktiga steg att bli av med cross-site scripting. På klientsidan, vad det är på serversidan, så finns det även där en del viktiga saker du kan göra. Att alltid använda prepared statements eller motsvarande tvätt av input är jätteviktigt. Att inte tillåta användaren att skicka vad som helst till dig, utan att du som ägare av webbsidan är den som ser till att den informationen som kommer till dig är tvättad och är snäll helt enkelt. Det är jätteviktigt. Det finns många tecken som brukar skickas ihop med cross-site scripting. Hittar du en tagg eller hittar du en fnutt eller någonting sånt där, ni vet de här sådana saker, det är tecken som man behöver för att kunna göra en cross-site scripting. Så sådana tecken vill du antagligen inte släppa in rakt upp och ner. Att oskadliggöra de här potentiellt farliga tecknen, en starttagg till exempel, att ersätta sådana tecken med och LT semikolon som är dess HTML-motsvarighet. Att göra sådana grejer minskar också risken en hel del för cross-site scripting. Så det finns en del man kan göra åt det, så man behöver inte vara den som för evigt blir drabbad av cross-site scripting-problem stup i kvarten. Så, det om olika
cross-site scripting-problem. Det är ett problem, det var ett större problem förr, men nu för tiden så brukar folk normalt sett använda prepared statements, så folk brukar tvätta input i formulär ganska bra före det släpps in och kan göra något elakartat. Men faktum kvarstår, om man inte tvättar formulärinputen så är man vidöppen för cross-site scripting-problem. Så tvätta input, HTML-input eller rättare sagt saker som folk kan skriva i formulär. Det är farliga grejer, behandla dem därefter. Tack för mig.